Tjena, välkommen till Överklass, den svenska kanalen. Vi sitter och spelar poker här, men jag har fan bara dussin öl. Jag måste ha något, så jag gör sit-out och går och hämtar en bra öl. Det är Henrik som har skickat den här till mig. Tack så in i helvete, det är helt sanslöst. Det här är alltså Bräckeriet Schlätta. Schlätta is a natural beer aged in red wine barrels for 10 months. Then they hopped with moss, dry hopped with mosaic. The beer brewed together with Rickard Norelius at Skövde Ölverk. Det är bara för att de är bajsnödiga. Skövde hade typ gjort en jävla öl på. Jag skrev väl upp det förresten. De har två öl på Untappd, så det där är ju bara. Det är någons polare som de vill hjälpa. Det där luktar ju så krystat så det finns inte. Men ah, ja, vi släpper det. One of the winners in a homebrew competition held in 2019. Ja, ah, absolut. Han kan säkert göra en sak, men det skiter jag i. Vart är öppnaren? Där. Vi ska se om det är någon. Det är deras Wild-serie här. Och då är det en sån där också. Jag har inte tagit fram en snurr. Jag får fixa. Jag letar igenom hela jävla huset efter sån jävla snurrgrej. Det är ingen som dricker sån jävla bögdricker. Fan. Nu ska vi se. I Vilda Fatserien, jag ska läsa på, det har jag gjort. Den kostar 59 kronor på Systembolaget. Den släpps 29 juli, juni 21. Nyanserad, karaktärsfull, mycket syrligt smak minns lövar fat. Torkade aprikoser, röda äpplen, marsipan, ananas, apelsinskal, färska örter och stall. Och Bräckeriet kan ju sån shit och Wild-serien är magisk. Så jag har high hopes här. Det luktar ju ljuvligt faktiskt. Syrligt, fylligt, mycket. Någon direkt exakt arom kan jag kanske inte plocka, men jättefantastiskt. Den måste vara jättebra. Tjena! Oj, vilken mouth. Den ligger på 9% också, kanske jag sa. Vilken mouthfeel, vilken. Oj, så komplex och så härlig och hela tiden och det sitter och det kryper fortfarande. Vilken upplevelse, fuck me. Ja, den här är ju superbra. Det är någonting som gör att det inte blir fullt, men full poäng. Men den är supergod, väldigt mouthfeeling, skön, syra, välbalanserad. Och vad säger de? Nyanserad, karaktärsfull, mycket syrlig smak med inslag av fat. Ja, torkade aprikoser, något som match, röda äpplen, lite kanske, gröna till och med kanske, marsipan. Inte marsipan, inte ananas, den försvinner, apelsinskal kommer inte fram, färska örter, ja kanske, stall, något som match. Den är i alla fall fantastisk. Antrepsnittet ligger på 4,2, 4,02. Ska jag säga. Jag kommer inte upp i fullt, men det är en 4,5. Det är helt solklart. Tack så in i helvete, Henrik. Det är grymt. Tja. Thank you.